Så länge de har öppet att slippa sätta den. Man behöver inte göra snygga mål hela tiden. Det bara finns öppningen så sätter den där hela tiden. Vänta! Snuppa i grillen! Ja, fantastiskt! Och en juniorfint! En juniorfint! Oj! Vem är det som såg? Det är faktiskt Mattias Öhlund. Ja. Öhlund igen. Öhlund bryr sig inte. Han tar på gnenskan, gör det igen. Ja, just Öhlund. Mattias Öhlund. Öhlund, ser ni Öhlund? Det är inte sant Öhlund. Vi skickar det här till dig Mattias. Minst sagt. Nej. Lucka bara och in med den igen. Där borta finns luckan. En liten lucka, kan sparka över den och gå in med den. Ja, men nu har du, måste du dumpa den och jobba utan puck så du bara skriker, ser ni? Jäkla smart alltså, vilket av kan säga, legend. Jag grät när han, mamma berättade att han tyvärr förolyckades sin bil och den bästa. Han bar en ryss runt uterinken i Moskva. Ryssarna kommer ihåg honom där, alltså när, på Jakosjevstarsinovs tid, på Filsovs tid. Bar denna kille, han gick till skolan 4 kilometer på morgonen, 4 kilometer hem. Stark därför, inga skjuts här inte. Och ni får 4 alternativ. Är denna legend inom svensk hockey? Heter han Anders Broström, Thomas Karlsson, Lillstrima Svedberg eller är det Hans Challe Mill? Ja, och det blir en... Kan det bli där Karlsson skjuter? Kan lägga den bakom där upp till assistenten, kan göra det? Han orkar inte riktigt. Han gör yxig kaxig koll med Gopinelli. Går du nedanför backen där? Där nere, där ja. Den var snygg och den har vi med. Den har vi med, vi tackar paparazzi. Vi tackar fotograferna. Och jag får applåderna. Och här är de. Bomman till och med. Oj, nu har du chansen, kom igen nu. Ner så det går. Kom igen. Nej! Marley kommer nerifrån, skjuter en gång, 2 gånger, Selassie ligger bakom kassen, Haili ligger bakom kassen. Han försöker vinna, ska Däcke göra det igen i bortre, ska jag fota, ska jag beslut, den studsar ner. Luckan där borta för Zeta, där finns luckan, men där borta för Marley. For Marley, we're gonna turn your lamps down low. Den tredje tanken, måste jag i alla fall för fan skjuta några skott på hans jäkla mål. Vad dåligt jag spelar. Får in ett billigt mål, 1-5 mål, som då löser upp allting, löser upp knutarna. Och sen kan jag dominera och till slut ta in Madonna och vinner matchen 6-5. Går ut i logen och bara sätter och sitter och skakar så här. Ringer pappa, hur var det pappa? Ja, det var sådär. Och det att vi säger med det här, det är att när vi pratar om Marcus Näslund och den här, när man ser sig själv utifrån, den här tanken, jag kan förlora, vi kan förlora. Jag är legend på det här, bra på det här. Så kan, man, och de tankarna är ju livsfarliga. Men att tänka då, rätt, alltså det, gå in i närkamp, ska vi göra när vi spelar real hockey, bandy, whatever. Gå in där, jobba, det vi kan påverka där, men ta inte in de där tankarna. För de är då du börjar ju dalla då. Göran Agdur när han darrade i Bingo Lotto. Han är dumt. Josh och Dileva lägger sig igen. Lägger sig för styrning. Lägg det där framme Dileva. Där ligger du bra. Du ligger bra där. Med manteln täcker han. Oj! Josh! Smart gjort, Dileva ligger i kassan. Du Daniel, vi får kolla på de här filmerna när jag kommer ner. Oh, bra jobbat! Och nu Nylander får ett äldre läge. Ska spjassa den Lidströmmen? En vits! Aldrig varit med om för grabbarna i Finland, lite konfunderade. Nej, grabbarna är lite i finska. Och bra jobbat där av den finske backen. Han tänder sig. Och där är det öppet på, titta nu. Jag ser ett lucka, jag ser en intressant lucka. För, titta på Zeta. Zetterberg har en lucka.
innanför, nedanför backen. Jobba på honom. Sluta nu. De tog sig ur den här stora situationen. Marley, vilken lucka han har. Bobban, tänk om man får göra det. Det vore kul. Vore kul. Han lägger över. Oj. Som jag sa, in med pucken bara. In med pucken bara. Har vi fem. Så länge de har öppet och bara sätta den. Man behöver inte göra snygga mål hela tiden. Det bara finns öppningen så sätter den där hela tiden. Vänta. Wow.